Mästare, mästare! Mm. Jag har en mycket hemsk nyhet. Ah, Shifu. Det finns bara nyheter, inte bra eller hemska. Mästare, din syn hade rätt. Tai Lung har brutit sig ur fängelset. Han är på väg. Det var en hemsk nyhet. Om du inte tror att drakkrigaren kan stoppa honom. Pandan! Mästare, den där pandan är inte drakkrigaren. Han skulle ju inte ens ha varit här. Det var en tillfällighet. Det finns inga tillfälligheter. Nej, jag vet. Det har du sagt 2 gånger. Tack. Ja, det var inte heller någon tillfällighet. 3. Käre gamle vän, pandan kommer aldrig fullborda sitt öde, eller du ditt, förrän du frigör dig från din illusion om kontroll. Illusion? Ja, se på detta träd, Shifu. Jag kan inte få det att blomma när det passar mig, eller få det att bära frukt innan tiden är mogen. Men det finns saker vi kan kontrollera. Jag kan kontrollera när frukten faller. Och jag kan kontrollera att fröna planteras. Det är inte någon illusion, mästare. Helt sant. Men oavsett vad du gör kommer fröet att gro och bli ett persikoträd. Du må önska dig ett äpple eller en apelsin, men du får en persika. Men en persika kan inte besegra Tai Lung. Det kanske den kan, om du är villig att vägleda den och ge den näring och ge den tillförsikt. Men hur? Hur? Jag behöver din hjälp, mästare. Nej, du behöver tillförsikt. Lova mig, Shifu. Lova mig att ha tillförsikt. Jag ska försöka. Gott. Min tid är kommen. Du måste fortsätta din resa utan mig. Vad är det du... Mästare! Lämna mig inte! Du måste ha tillförsikt. Mästare! Mästare!